Jag tänkte jag skulle ta och visa er när jag installerar ett extra tv-uttag i vår husbil. Jag och Elinor, vi har bestämt oss att vi vill ha en tv vid sängen då. Och där finns inget uttag. Så att, ja, vi börjar. Här är den tv som vi vill sätta upp vid vår säng. Och då hade vi tänkt att den ska sitta där. Så jag har hängt upp en skena där för att hänga upp tvn på, så man lätt kan ta ner den när man inte vill ha den. Och på baksidan på tvn då så finns det upphängningen då, så man hänger upp den på skenan. Vi hade som tur att det fanns ett 12 volts uttag till tvn, men inte ett tv-uttag. Så att jag har varit till min återförsäljare och vi ska ta och byta ut det där 12 volts uttaget med kombinerad tv-uttag. Nu har vi kombinerat 12 volt och tv-uttag i samma konsol. Kan vi hänga dit tvn. Nu har vi antennkabel inkopplat till tvn då. Ser ut så här. Ja, och nu över till baksidan då för att koppla in tv-uttaget då. Och titta på baksidan hur det ser ut här då. Inne i garderoben där uttaget kommer till. Där har vi. Här ska vi då alltså koppla en antennsladd till antennen på taket då. Och vi behöver ta bort, den sitter här bakom. Så jag tar bort den här, ska jag visa. Och längst ner här så har vi tv-dosan då. Och tv-antennen kommer in på ingång. Så det här är från taket då som kommer in. Så har vi 2 utgångar ifrån den här 3-ax antennförstärkare. Och då är det utgång 1 och utgång 2 som är befintliga då. Utgång 2 kommer jag välja att ta bort. För den går till utsidan som ni ser på den här bilden. Och vi använder inte den. Så att jag väljer att ta bort den helt enkelt. Det var F-kontakten på antennkabeln. Då sätter vi in den. Uttaget klart. Då ska vi bara sätta en F-kontakt på den här sidan också. In på utgången där. Då ska vi kolla om vi får in några tv-kanaler. Då är installationen klar. Då har vi 12 volts uttaget med ytterligare ett antennuttag. Och jag har sökt in kanalerna och signal har vi fram. Och jag är nöjd. Kan man ligga här och titta på tv med. Och framförallt kunna hänga ner tvn om man inte vill ha den uppe då. Ja, ha det gott. Hej på er.